I säsongsfinalen, som visades i TV4 på torsdagen, besökte Marco och Irma varuhuset GKC i Ullared. Detta med anledning av att mamma Irma behövde ny inredning till huset. När duon anlände till det stora varuhuset berättade artisten för sin mamma att hon skulle få en summa att handla för. Jag känner så här, det är inte så ofta vi är på Ullared. Jag tänker så här, du får handla för 10 000 kronor. Känns det bra? Säger Marco i programmet till sin mor som blir överlycklig. Wow, det känns jätteroligt. 10 000 är mycket pengar till mig, absolut. Det varit mycket som varit trasiga grejer som jag kastat. Jag behöver mycket grejer till nya huset, säger hon. Irma förklarar att pengar inte alltid varit en självklarhet i hushållet. När Marco var liten var vi ganska fattiga. Sen det var ett stort soprum där. Vi hittade skidor till Marco där, säger Irma i programmet. Hon berättar att det är bättre idag ändå. Jag kunde till exempel inte köpa cykel till honom. Han hade tagit grannens cykel. Den pojken sprang efter Marco, jag vill ha tillbaka min cykel. Marco bara cyklade runt. Grannen fick allt möjligt. Deras barn. Sen mina barn tyckte att de inte fick så mycket fina grejer som alla andra. Men nu är det lite bättre tid, säger hon. Mamma Irma valde att köpa allt ifrån mattor till plastväxter. I många år har grannkanalen Kanal 5 spelat in egen reality på just GKs, nämligen tv-serien Ullared. Där har tittarna fått möta profiler som Ola Conny Wallgren och Morgan Karlsson, såväl som systrarna Gunnel och Marita. Men i Marco och Irma lyste profilerna med sin frånvaro. För veckotidningen Hänt berättar nu Ola Conny att han gärna hade träffat mor och son Lehtosalo. Jag fick inte möjligheten att träffa Markoolio och Irma. Det har varit roligt att möta dem, skriver Ola Conny i ett meddelande till Hänt.